Alltså det intressanta med den här World Value Survey är att Sverige ligger så udda till. Vi ligger längst upp i yttre högerkanten, vilket betyder att vi är extremt sekulariserade och extremt rationalistiska i vårt sätt att se världen. Och det där är väldigt bra att komma ihåg när man försöker förstå hur Sverige fungerar. Hur vi nu har en stor del av de som kommer till Sverige ligger i rakt spegelvänt hörn, det vill säga längst ner i det vänstra hörnet, där man då är mycket religiös och inte så högt på de rationella värdena. Och då förstår man ju att här kommer det uppstå spänningar och svårigheter att förstå varandra och konflikter. Och på det sättet är ju det här en väldigt användbar karta. Och har du då en situation där du har väldigt många flyktingar som kommit till Sverige hösten 2015, så blir det väldigt snabbt väldigt oklart. Va? Vad har vi för ansvar? Vem betalar för detta? Uppstår det konflikter, va, mellan våra förpliktelser, låt säga, gentemot våra fattigpensionärer å ena sidan, eller en flykting från Syrien? Va? På någon nivå vill vi säga nej, men vi vill göra allt. Va? Men någonstans inser man då efter ett tag detta är inte praktiskt möjligt. Va? Då uppstår då det här liksom problemet att man ser, oj, det är en spänning mellan de här logikerna. Hur hanterar vi detta? Och det är där vi är då. Det är ju lite grann det korridoren går ut på, eller tystnadsspiralen, att man ska öka kostnaden för att uttrycka viss typ av åsikt inom visst ämne. Och kostnaderna är till exempel försörjning. Att man vänder sig till uppdragsgivare, till arbetsgivare, för att få människor som har fel åsikt att straffas ut. Och därigenom så skapar man ju då naturligtvis en självcensur som bildar den här åsiktskorridoren. Sen finns det de som tycker att man ska begränsa vad man får säga och inte. Men det är ett sluttande plan. Det är fullständigt vansinnigt även det. Och i Sverige finns det jättemånga politiker på väldigt hög nivå och journalister som tror att man kan hålla på och schackra med det där. Man kan hålla på och dagtinga med det. Att, ja, men man kan ha nästan yttrandefrihet eller man kan ha nästan demokrati och sådär. Vi måste kunna ta bort de grejer som inte vi gillar. Du kan inte ha 99% yttrandefrihet. Utan du har, antingen har du 100% yttrandefrihet eller så har du inte det. Sverige går bakåt när det gäller kvinnor, när det gäller jämställdhet. När vi tillåter de här religiösa skolor som utbildar flickor för att vara flicka och för att vara underordna, det gör ont faktiskt. Och då funderar jag, är barns rättigheter före religionsrättigheter eller tvärtom? För att jag tycker att Sverige håller på att missa det här. Klan är ett sätt att organisera samhället i avsaknad av en stat eller där man inte litar på staten, dysfunktionella stater. Det här är ju världens vanligaste organisationsform och den organisationsform ur vilken mänskligheten är sprungen, även svenskarna, liksom alla folk på jorden. Och den aspekten har inte funnits med i debatten överhuvudtaget. Det har väl varit mitt då bidrag, att jag har satt i ett integrationspolitiskt perspektiv. Min bild, den är att väldigt stora delar av det som kallar sig för invandringskritik handlar om rasism. Det handlar om att man anser att vita människor i grunden är bättre än andra. Och det är en väldigt stark drivkraft. Sen är inte all kritik naturligtvis om någonting på ett visst sätt. Så det går inte att säga att alla som tycker så har de här bevekelsegrunderna. Och tittar vi politiskt, regeringen har ju inte de bevekelsegrunderna när man stänger gränsen. Så man kan ju också driva liksom en politik som jag inte håller med om, som är, så att säga, ändrar förutsättningarna för invandringspolitiken fullständigt, men med helt andra motiv. Det kan vara ekonomiska motiv, eller det kan vara, ja, i det här fallet, att man har tappat kontrollen över liksom en invandring. Då. Jag
Jag är absolut emot att man gör en särskild ideologisk. Det är ju en ideologisk typ av vetenskap. Det har inte med vetenskap att göra för mig. Ideologi och vetenskap är två olika saker. Mm. Så jag är emot stora delar av genusvetenskapen. Just de som är... Av vilken anledning? De som tror på den här sociala konstruktivismen. Av vilken anledning? Därför att det är teori som ljuger. Det är teori som ljuger om verkligheten. Alltså, samhället kan aldrig göras könlöst eftersom det finns, vi är ett enkönssamhälle. Det är mannen som norm överallt. Allt män gör är mera, anses vara intressantare och blir hyllat mer än det som kvinnor gör. Och lägre, kvinnor blir lägre värderade. Det misstag som de vanliga partierna har gjort har varit att det har funnits problem kopplade till integration. Man har ignorerat dem. Man har inte velat ta tag i dem. Man har ibland förnekat dem, som i hedersfrågan. Av rädsla för att göda rasism, för att SD ska få vatten på sin kvarn. Och då blir det så att de här problemen blir infekterade, växer, blir värre. Det är liksom en ond cirkel som måste brytas. Under de senaste åren så har det har varit jättemycket fokus på vad ska vi rapportera om i nyheterna eller inte, så att det inte hjälper SD. Man har hela tiden haft SD som någon form av ledstjärna. Skit i SD, ta tag i de problemen som finns, gör det ärligt, gör det rakt och var modig. Och det här med SD eller främlingsfientlighet eller vad det nu är, det sköter sig självt. Den här polariseringen som framförallt media har varit med och drivit fram, det gör ju att idag är man inte liksom vänsterliberal, är du inte för öppna gränser, liksom att alla ska få uppehållstillstånd, är du inte för den här tredje vågens feminism eller liksom hbtq-frågor rakt av. Om du har någon kritik eller vill diskutera någonting inom det spektrat, så blir du per automatik klassificerad som någon högerextrem. Och det finns ju ett enormt fält däremellan. Och jag tror att väldigt många svenskar ligger just däremellan. Men det är precis som att vi inte har någon röst i debatten. Utan man vill gärna trycka ut någon som liksom avviker lite från det man ofta ser i media. Och då menar framförallt public service. Då blir man omedelbart kategoriserad som någon form av högerextrem. Sweden doesn't need to change a lot. We have rules and regulations in this country under democracy. All we have to do is implement these rules and regulations. If we do not implement these rules and regulations, we become a violent society. We become a parallel society. And these rules and regulations should be for you and for me. And there should be no excuse of an immigrant or non-immigrant. An immigrant should also feel that this is their country. This is a democratic Sweden, sitting in the home and only getting money from social is not a patriotism.